Vinnare av E75 på Gävle travet som bjuder på ett fullständigt makalöst väder. En stor publik har kommit hit som ni ser. Kanske delvis beroende på att idag börjar Olympiatravet. Ett säkert vårtecken. Olympiatravet, jag Thomas, det kräver nästan en förklaring. Ja, det är ett samarbete mellan Sveriges olympiska kommitté och Svensk Travsport. Ett antal deltävlingar, 6 stycken, mynnar ut i en final på Åby den 8 april. Och som genererar mycket pengar till Sveriges olympia. Olympiatravets första omgång ägde rum 1979. Då vann Pershing och Bernt Lindstedt. Och paret som flankerar Pershing och Lindstedt känner vi igen, va? Oh ja, Ingvar Stenmark och Linda Haglund, de känner vi igen. Det handlar alltså om pengar. Hur mycket pengar egentligen? Så här långt har det faktiskt gett 83 miljoner kronor och i år ytterligare cirka 8 miljoner. Vi återkommer till Olympiatravet såklart. Kvalet, det är V75 avdelning 3. Vi ska börja från början med den första avdelningen där vi faktiskt hittar dagens största favorit. Ja, det är nummer 3, Mix Devil, som är så stor favorit trots att han har misslyckats på slutet. Ja, Mix Devil och Magnus Jakobsson har tillhört favoriterna i de senaste 4 starterna. Men har inte lyckats få till den riktiga fullträffen än. Vad beror det här på, Magnus? Ja, det har varit lite omständigheter som har gjort det, tycker jag. Senast så blev han ju lite för ivrig från start och galopperade då. Men han gjorde ett bra lopp sen efter galoppen. Är det en fördel för honom att det blir start då? Ja, han kan bli lite ivrig då ifrån start, så att det är ju en klar fördel i alla fall, det är det. Han ser grymt laddad ut. Ja, han är det. Ja, det ska bli spännande att se vad Mix Devil kan göra om han håller sig på benen. Han har ett utomordentligt fint utgångsläge den här gången. Det har däremot inte loppets andra favorit nummer 10, Playboy Pellini, som startar med bakspår bakom bilen. Men han har å andra sidan en lång bit på sig att reparera en eventuell markförlust. Loppet är långt 2640 meter. Vi börjar med ett startbilslopp som ni ser. Och Mix Devil, värmlänningen som nu är 5 år gammal, har återkommit efter skada och nu faktiskt är dagens största favorit. Ser väl hygglig ut i det här läget nu, Thomas? Ja, jag tror att han går felfritt och jag tror konkurrenterna har stor respekt för Magnus Jakobssons springare här. Där har vi då börjat denna V75-lördag. Lycka till där hemma. Invändigt så kunde inte alls nummer 1 RG som håller vara med, utan det är ganska väntat. 2 On His Way som tar hand om ledningen. Det är det ryggen på ledaren då, nummer 5 Crowns Elegance. Fram som först häst i andra spår, 7 Gelina Tertz. Norrmannen som jobbar i Årjäng, Tom Horpestål. Är det så att Horpestål försöker ladda för ledningen, va? Det gör han definitivt, vilket skulle betyda att Mix Devil blir första häst i andra spår och då får ett svårt lopp. Då frågar om inte Magnus ska gå fram och ställa samma fråga till Horpestad för att överta. Vi får se vad Magnus Jakobsson väljer för taktik. Där kommer han i alla fall fram till 500 meter och klockan. En 18.30 var jag på min klocka. Lugn öppning. Ja, det var väldigt lugnt. Det såg faktiskt ut att gå lite fortare, men just nu har man lugnat ner det och intressant är att Magnus Jakobsson som första häst i andra spår med Mix Devil inte gör någon antydan alls att gå fram och försöka ta ledningen eller någonting. Han nöjer sig med den här besvärliga positionen. Utan på ledaren då i dödspositionen eller snett bakom ledaren, rättare sagt nummer 3 Mix Devil som i sin rygg då har med sig nummer 9 Expounded Novak. Det är bakom Expounded Novak, tredje par utvändigt, sitter nummer 10 Playboy Pellini. Nu ska ni i alla fall få en tid för första varvet som jag är säker på. Jag trycker av klockan där och den stannar på prick 19. Ja, det är väldigt lugnt där framme och det blir naturligtvis så när favoriten sitter som första häst. Det är inte speciellt lyckat att ge sig iväg i tredje spår för att man riskerar att bli hängande där och att Magnus tar emot den som kommer. Vem kommer att ta första initiativet? Där framme vet ni att nummer 20 Lina Tertz leder. Det är en riktig rysare. Det skulle orsaka korsdrag i kuponghögen om denna 9-åriga norska räcker ända hem till mål. Ryggen på ledaren då nummer 2 On His Way med Bo Eklöf. Utanpå ledaren 3 Mix Devil. Och där sitter ju i och för sig Magnus Jakobsson lika bra som någon annanstans eftersom tempot är fortsatt mycket lågt. Och jag tittar ner i kön och ser absolut ingenting. Tempo ska ni få för 500 meter in till loppet där. Då stannar klockan på drygt 20, Thomas. Ja, ett oerhört lågt tempo. Och visst är det, har du rätt i det, det gynnar Mix Devil som naturligtvis inte lider mycket, speciellt mycket av sin svåra position i och med att tempot är lågt. Och när sporten dras upp så bör han vara pigg.
ner invändigt ur ryggen på ledaren 2 on his way. Ni vet att 9 Expound i Novak sitter som andra häst i andra spår. De ut på den sista långsidan invändigt är också 5 Chance Elegance, men hur ska han få luckan? Fjärde par invändigt som 4 på innerspår, alltså är Isomoli, den kände igen Erik Lindegren. Jakobsson är ganska nöjd. Han tittar över höger axeln och ser att det finns ingenting. Han har, tycker jag, redan nu knäckt ledaren. Nu är man ner i 18 trycket i alla fall på mellanvarvet. Man är in i sista kurvan, då får nummer 2 on his way en perfekt lucka. Sjukelina toucher upp, en mix devil där framme då med full fart. Jakobsson kör vad han kan. 2 on his way smyger upp invändigt bakifrån, ser jag inte mycket. Långt ut i banan kanske nummer 11 Altplom, men ju plötsligt en kilometer fram till de första. Det är 3 mix devil, nu har allt under kontroll. 2 on his way ut i banan då, försöker, men det är fortfarande någon längd fram till mix devil. Men han är orolig. Och så kommer också 5 Crowns Elegance mitt i banan och närmar sig. 3 mix devil, 2 on his way, invändigt Sjukelina touch. Han håller undan 3 mix devil, men det var på trötta ben och det var med ett nödrop. Men visst vann han, trots tungt lopp utanpå ledaren. Ja, det såg ju faktiskt ut att vara avgjort när man svängde in på upploppet. Men Mix Devil visade lite sämre form än väntat. Men samtidigt tog han fram det där lilla som behövdes av fighter och glöd för att vinna med en säker halvlängd. Magnus, det här måste väl ha varit en otroligt skön seger? Ja, väldigt revansch där. Du såg nöjd ut när du satt i dödens, trots att det tungt lopp han fick. Ja, men det var inget tempo på att vara satt. Då tyckte jag inte att det gjorde så mycket att jag satt där det gjorde. Sen in på upploppet tyckte jag det såg lite orolig ut. Ja, det kändes som att man skulle vinna lätt där i påplopp, men direkt när han fick huvud först så blev han lite småseg och jag trodde jag skulle åka dit en sväng, men sen svarade han ju till slut ändå. Vilket är hans främsta vapen? Ja, det är nog styrkan och att han är rätt så ojämn för positioner och så. Vilket är ditt främsta vapen då? Det är inte en aning om. En av många goda sidor. Den unge värmlänningen som är född till det här yrket och kör i familjens rödsvarta färger. Magnus Jakobsson vinner med 3 Mix Devil före 20 Lina Touch och 5 Crowns Elegance. Odds är 2,37 på plats 1,62, 4,87, 3,59. Tiden är 1,17,3 utgångsvärde på V75. 32 kronor. Ni ska ha markerat en 3 på era kuponger denna lördag eftermiddag som har omsatt drygt 76 miljoner kronor. V75s andra avdelning är på väg, men först ska vi titta in i travets barnkammare. På sytterier runt om i landet är nu nästa generations travare på väg. Babyboom på gång i travhästarnas barnkammare. På Stuteristaro mellan Vetlanda och Växjö mitt i Småland har ägaren Staffan Nilsson redan kunnat se hur 4 fölungar tagit sina första stapplande steg. Den yngsta bara för några dagar sedan. Det är den mest spännande tiden. Nu ifrån januari när de första fölerna kommit så ökas det successivt och vi har kulmen i april-maj, då kommer de mesta fölen. På Staro har man 3 avelshingstar och 80 ston. I år räknar man med att få runt 60 föl under de kommande hektiska vårmånaderna. Det är hästar som vi kan få se på tävlingsbanan tidigast hösten 2002. Men då har uppfödarna fullgjort sin del i hästarnas utveckling för länge sedan. Det är ju kontakten med djuren och hjälpa dessa små föl, det är en höjdare. Du är lite barnmorska nästan. Ja, man kan kalla det. Vi bevakar ju varje fölning och är med. Så vi vet ju när de föds, så i vissa fall får vi hjälpa dem. Och medan som tidiga fölen springer av sig i hagen med sina mammor går de andra stona i de intilliggande hagarna och väntar på deras tur att bli en del i årets babyboom. Vad är den härligaste känslan du kan få, tycker du? Det är ju när man ser sina uppfödningar vinna de stora loppen och man får uppmärksamhet och respekt för detta. Slår det känslan att se ett 2 dagar gammalt föl springa ut i hagen första gången? Nej, faktiskt inte. Då är det man tänker på. Jag vill inte jämföra det. Det är sköna upplevelser. Här
härliga bilder, inte utan att man avundar Staffan Nilsson. Och den här hästen är född på Staro International hos den Staffan Nilsson för 5 år sedan. Nummer 1 kom Jolly V75 avdelning 2. Staro International, Thomas, vad pratar vi om? Ja, det är ett av Sveriges största stuterier som ligger nere i Småland i Ramkvilla. Någonstans mellan, ska jag säga, Vetlanda och Växjö. Tack står för V75 avdelning 2, ett rent storlopp där nummer 1 kom Jolly är fjärdans favorit, men ändå bara sträcka på 13% av alla kuponger. Stor favorit nummer 2, Supermarta, Stig och Johansson. Vilka chanser tillmäter du nummer 1 kom Jolly, Thomas? Ja, de är ganska goda vill jag påstå, om hon kan klara av att hålla ledningen. Hon är startsnabb, men det finns någon som är kanske ännu snabbare. Nummer 3, Locky Parant, nummer 6, Shop, ser snabb ut. Där har vi då släppt iväg V75 avdelning 2, galopp direkt från start. Var det för nummer 8, Lina Trottos, galopperar också. Loppet storfavorit 2, Supermarta. Hejdlös galopp, och jag vill påstå att hon är borta. Kan aldrig hämta tillbaks det här. Tidigare ledaren är 3, Locky Parant, som hur enkelt som helst nu var det kom Jolly på ledningen. Ner i ryggen på ledaren också nummer 6, Chop, som kunde inte alls vara med första biten nummer 1. Nej, jag hade väl, hon hade ett bra utgångsläge, men de här två snabba hästarna hade väl så bra lägen och det avgjorde. Men Jim Frick, han gjorde ett försök och, men det gick inte. Och nu får hon naturligtvis problem och måste ha tur för att komma loss därifrån. Jag tänkte just säga det, hon får bra tur, tredje par inne. Det brukar vara någonting du gillar. Mycket långsamma öppningar, Thomas. Jag är inte bättre än 1,20 första 500 meterna här heller. Nej, det är, banan är ju beroende på dagsmeja lite tungsprungen, lite lös, och det gör att kuskarna tar det ganska lugnt. Nu var det också så att den här spetsstriden avgjordes redan efter 100 meter och man kunde gruppera sig, och därav också det låga tempot. En överraskning på gång, mina damer och herrar, när 1300 meter återstår. Det är 3 Locky Parant som leder, utvändigt om ledaren nummer 7, Flynn. I ryggen på ledaren 6, Chops, som andra häst i andra spår 4, Summer Texas. Som trea i andra spår nummer 5, Alida Rich. Det säger jag samtidigt som ledaren når varvet på 1,20,5. Ja, mycket, mycket lågt tempo här, och det kan bli långt fram för till exempel nummer 10, Raffia Simbe, en av de mer betrodda hästarna som sitter som fjärde häst för Göran Kinsbrom i andra spår. Och nummer 2, Supermarta, hon har lämnat banan efter sin ödesdigra startgalopp. Man är ut på sista rundan på väg hem. Jag tycker att Ulf Olsson där framme själv har skärpt tempot en aning. I ryggen smyger en häst som kommer att bli giftig om hon får lucka nummer 6, Chops. Men då måste ju nummer 7, Flynn, upp utanpå ledaren. Ut på långsidan, 700 meter återstår, och nu är det ju påtagligt så att tempot är så högt att köhästarna har bekymmer. Det kan bli ungefär samma scenario som i första V75-loppet där tempot också kunde man inte avancera speciellt mycket från kö. Några hästar är ute i alla fall och provar i både tredje och fjärde spår nu. Ja, det är nummer 4, Summer Texas, som var den första som attackerade fram mellan hästar. Vitkusk, Robert Berg, som kör nummer 12, Västerbo at any time. Det är bak också 5, Alida Rich. Men 3, Locky Parant leder, och här kommer det finnas massor av folk med krafter kvar när mållinjen nås, eftersom det klättrar hästar i ryggen på ledarparet. När uppdragsklockan ringer, ja, då kommer de från alla håll, längst till vänster. Andra favoriter 10, Raffia Simpson, kan spurta. Hon kommer som ett spjut ut i banan här. Örjan Kister kikar över vänsteraxeln. Är det inte så att han har fångat in honom redan? 3 Locky Parant, 10 Raffia Sim. Lekande rätt med armbågsskydd och hela konkarongen. Hinner Raffia Sim från en position långt ner i kön. Det där var ett billigt lopp, Thomas. Ja, samtidigt var det naturligtvis starkt gjort av Raffia Sim att greja det här. Det blev en ren speeduppgörelse. Det brukar vara svårt att ta en längd, och det brukar vara helt omöjligt att ta 3-4 längder, men Raffia Sim visade sig väldigt, väldigt snabb och lyckades med det här. Iskalle Örjan Kihlström vinner sin 8:e V75-seger för året. Han leder V75-ligan. Han vinner med 10 Raffia Sim för 3 Locky Parant och 5 Alida Rich. Och så 3 och 13 platsen 1,76, 4 och 71, 5 och 23. Värdet 66 kronor. Det är snart dags för gulddivisionen och första uttagningsloppet till Olympiatravet. Favoriten 5 Scandal Play vann Olympiatravet 97 och 99. Om en liten stund har han chans att kvala in till årets final. Men först ska vi lämna över ord och bild till Täby Galopp. Där blir det dags för lördagskomben.
Ur starke spurtaren Mooncaster med nummer 10 på sin Voilock och Gunnar Nordling i sadeln är rejäl favorit i lördagskommen idag. Det handlar om 1350 meter. Vi tar bort hästarna 1 Dublin och 8 Dasher & Stasher har 11 hästar i startlistan och en blixtsnabb nummer 7 Glenn Tortures till ledningen. Rebecca Koldin ser ut som en geting i sadeln på Glenn Torcher som tränas av Olle Stenström. Lite lugnare start då för nummer 10 Mooncaster som Gunnar Nordling har placerat mitt i fältet. Men det är ju upploppet som brukar vara hans starka sida. Nummer 7 Glenn Torcher har fått sällskap på insidan av nummer 2 Hoffman, Thomas O'Sullivan. Sen är det en liten lucka ner till nummer 5 Soviet Style. Men två hästar drar på för fullt där framme och fortfarande så har Mooncaster långt fram till tätduon där alltså nummer 2 Hot Fan nu är nästan en längd före nummer 7 Glenn Torches som trea nummer 5 Soviet Style. Sen ja, det är ingen som direkt gör något ryck ifrån de bakre regionerna utan det är nummer 5 Soviet Style som invändigt går väldigt starkt. Gunnar Norling har skickat ut Mooncaster en 5-6 spår i banan, har fritt fram nu för sin patenterade spurt, men det biter inte så bra. Däremot så går ju nummer 5 Soviet Style under Per-Anders Gråberg. Jättebra upploppet ner och håller ju på att krossa de här konkurrenterna. 2 Hot Fan och 7 Glenn Torches är alltjämt de som är närmast. Närmast, vi kan inte prata om nära. Ingen är nära vinnaren i lördags kommer idag. Nummer 5 Soviet Style Per-Anders Gråberg. Andra platsen tar 2 Hot Fan, men det var en överlägsen vinnare. 5 Soviet Style tränad av Tove Gladbrandt. Tränad på isarna i Bergshamra har nu 7-årige Soviet Style tagit första segern sedan 3-årssäsongen. Kommer 5-2 ger 117 gånger pengarna. Vinnare presenterar stolt en superweekend i Göteborg. När Olympiatravets final avgörs på Åby andra helgen i april så är det du som är hedersgästen. I Bingolotto-studion hälsas en Lasse Kroner välkommen och vem tror du sitter i publiken? Va? Har ni också en superchans? Just det. I Skandinavien ser du världsstjärnorna hoppa, skritta och piaffa för hela slanten i Göteborg Horse Show. Dessutom har du chansen att vinna en exklusiv resa till sommar-OS i Sydney. Och du, din guide i Göteborg blir den här tjejen. Sveriges spänstigaste kvinna om man bortser från Fridhems andra förstås heter sedan den 16 februari Kajsa Bergqvist. I grekiska Patras spräckte hon drömgränsen och nu tror både Sverige och Kajsa på OS-medalj. Visst var det kul att hoppa över 2 meter. Men så här glad skulle jag bli om du kom till Göteborg i andra helgen i april. Svarar du bara rätt på den här frågan, då ses vi på Åby. I vilken stad går sommar-OS 2004? Tror du att det rätta svaret är 1. Kapstaden ringer du 0718-203-01. 2. Aten 0718-203-02. 3. Stockholm 0718-203-03. Lycka till! Han inte med i det så finns både fråga, ansvarsalternativen och telefonnumren på TV4 textsidan 392 och också naturligtvis på vår hemsida. Ni kan ringa fram till klockan 16.00 idag. Vi är alltså framme vid det första uttagningsloppet till Olympiatravet med en Olympiahäst, Thomas, som heter Scandal Play. Ja, det är så att de här veckorna har vi ingen bingolottohäst på onsdagar utan ersätts av Olympiahäst på lördagar istället. Och Scandal Play är stor favorit. Och möter Dream of Gold som faktiskt har slagit Scandal Play de två senaste mötena. Det kan bli en riktig fight om emellan. En som håller på Scandal Play såklart är Sandra Kumar Vadivel som sitter hemma i Norrköping. Vinner Scandal Play får han 50 000 kronor första priset som bingolottovinnare. Och hur den går så är han garanterad 10 000 Sandra Kumar. Dessutom får han tillsammans med en gäst besöka Olympiatravet på Åby den 8 april. Ja, vi ska då sända iväg V75 avdelning 3, Gävle stora pris. Vi har en struken häst nummer 8, Don Active, inte med. Ett urordning för reservinträde har ni i nederkant. 2140 meter som alla de 6 uttagningsloppen. Och där har vi börjat. Scandal Play felfritt från start, accelerera första biten, treva lite grann invändigt. Där är ju uppstickaren 3 Eastender med gul och röd kusk. Och nu Thomas, kommer ju ett mycket intressant läge när Bo Eklöf antingen kan gå fram och allvarligt fråga om man får överta eller sitta kvar i den så kallade dödspositionen. Ja, att sitta kvar snett utanpå ledaren, det är inte någon bra likör för Scandal Play, det har han visat tidigare. Men Bo Eklöf tar upp istället och på det viset så tvingar han fram
en annan häst som då gör att Scandal Play kommer få en rygg. Ett perfekt andra par utvändigt blir det istället. Nummer 6, David Seda, den svenska hästen som har lyckats så bra nere i Frankrike på Vincennes i träning då hos Anders Lindqvist, som gled fram och avlöste. Man började 500 meter efter 1.13 och då återstår 1400 meter av detta lopp där tre Eastender sitter i ledningen med 6 David Seda utvändigt i ryggen på ledaren ett King Magic, och då perfekt placerat som andra häst i andra spår. Olympiahästen 5 Scandal Play invändigt där också, nummer 10 Becks Pride. Värst utmanare då Dream of Gold, och han sitter sist utvändigt, nummer 9 Dream of Gold. Ja, det här är, ska bli mycket intressant att se hur länge nummer 3 Eastender kan hålla där fram i ledningen. Han har ju kommit tillbaka efter lång vila, visat en strålande form i två framträdande här. Senast var han ju fantastiskt när han gick i den så kallade dödspositionen och lyckas vinna i alla fall. Tempot första varvet, Thomas, drygt 1.17, vilket får anses ganska tufft, va? Ja, det ska han klara, de här hästarna. Det är inga problem. Scandal Play och Dream of Gold har ju varit ute i de här riktigt tuffa sammanhangen många gånger. Eastender är relativt ny. Nu är de ute och kör, det i Tommy Arne och Dream of Gold som är på gång. Han lyfte ut nummer 9 Dream of Gold när 850 meter var kvar och loppet fick en tuff kurva där. Nu kommer han i alla fall tuffare. Nu är det klart att Bosse Eklöf måste lyfta ut 5 Scandal Play i banan och därmed bjuda Dream of Gold på en rygg. Men den forne ungerstjärna 3 Eastender leder när man snart bara 500 meter kvar. Scandal Play då snabbt fram utan på ledaren. Han kunde accelerera, Thomas, vad fort gick det en bit. Ja, han lyckas haka av Dream of Gold som är beroende av att få ryggar. Nu är han ute ensamt i tredje spår här, har jobbigt att komma ta sig fram till ledande nu. Våldsamt tempo där framme nu när uppehållsklockan ringer. Tre Eastender under press från nummer 5 Scandal Play. Här kommer de. Scandal Play just nu stenklar. Dream of Gold till vänster kan ju inte alls. Ett King of Magic har fått luckan och spurtar. Men är det inte så att Bosse Eklöf har satt sig till rätta? Han vann jävla stora pris förra året. Han tvekar lite grann kort för mål, men han vinner igen. Hästen som har dubbla OS-guld tidigare och jagade tredje. Vilken härlig kämpa han är. 1.12,5 sista varvet. Det var roligt inför fortsättningen av Olympiatravet att vi ser Scandal Play att gryende form igen. Det här är en härlig häst att se när han är som bäst. Och den visade han lite av idag. Bo, jag tittade på dig i min första sväng. Jag tyckte det skulle ut som du hade lite huvudbry då. Ja, jag hade ju David Seda hängande i tredje spår direkt från start och då började han att backa en stund, men så gick det nog så sakta som var det att gå fram i alla fall. Det räddade mig idag, men jag tror nog jag vunnit från utvändigt ledande ändå. Vad säger du om loppet han gjorde idag? Ja, det var bara ett 500-600 meter långt lopp egentligen, och hästen känns ju väldigt stark, så att de här hästarna ska han också slå. Han är ju jubilar idag, han gjorde sin 100:e start och tog sin 40:e seger. Har han någonsin varit bättre hästen? Ja, förra lördagen var han smidigare än idag, men formen är i alla fall på topp. Kajsa Bergqvist, hon är ju vårt OS-hopp i sommar. Hon hoppade 2 meter för ett litet tag sedan. Hur högt kan du hoppa? Ja, decimeter kanske. Grattis, Bosse. Tack för det. Bo Eklöf som fick en härlig kram av simmerskan Anna-Karin Kammerling, som tillhördes utmärkt årets nykomling av Svenska Idrottsakademin i samband med Svenska Idrottsgalan. Kammerling som är Olympiernas representant här i Gävle idag. 5 Scandal Play vinner för 3 Eastender och 1 King of Magic till oddset 1.88. Platserna 1.18, 1.53, 2.52. Tiden goda 1.15,0. Värdet efter 3 avdelningar 86 kronor. Det ska börja med siffrorna 3, 10 och 5. Hoppas att ni fortfarande hänger kvar. Vi återkommer med de 4 avslutande avdelningarna omedelbart efter fotbollen, strax före klockan 18.00. Och glöm inte att ringa på tävlingen. Vi hörs.